Hej och välkommen till Scott Sweden. Vi har fått många förfrågningar att vi ska börja vlogs igen och så vi testar det här. Ja. Och när ni har sett den, skriv gärna om ni vill se fler i kommentarerna. Boom. Jag är Oskars lillebror Elis och i den här vloggen så ska vi åka runt till en massa olika platser för att hämta grejer till en UF-mässa och det händer så mycket saker. Vi håller på att bygga skyltar för vår monter, för vi ska på UFSM. Okej, jag ska inte. Vart är vi nu? UF? Nej. Fan, vi är på SVT, herregud. SVT. Det här känns som en sjukhuscentral. Här är jag så vild. Det är lika fint som ingången. Jag behöver hjälp med text. Det här är ett snyggt blad bara, som där mitt förslag var att skriva. Gud vad många piper. Det är du, vilket det här? Oscar, save me. Ni har en bild säljande en tavla på mässan. Jag får inte din uppmärksamhet. Nej, du ska inte ha den. Om information om ert företag. Ja. Det är runt så här. Rakt på mitt sår! Okej, styla inte det. Okej. Där, åh! Där, ja! Det går inte! Jag kan göra så här, det här. Aj! Ja. Jag har ju gjort Running Man Challenge och jag utmanade Erik, så att ska vi få se hans Running Man Challenge. Your secret admirer, I've been watching you. Utmanar du några? Yes, vilka ska utmana? Elis? Nej! Elis. Och Sara? Nej! Ja! Det ser ut som Elis och Sara kör under samma running man challenge. Så här står de. I've been watching. Dagens tävlande i tyngdlyftning är Elis Karlsson och Erik Wendberg. Man får välja valfritt objekt att lyfta. Tyngst objekt vinner. Okej, ska jag börja då? Ja. Det är det jag hittar! Han tar tjocksen! På 500 kilo! Oj, det var imponerande! Ser ut som han har hittat ett föremål. Hur många brev kan han ta? Den här pojken kommer nog inte ut, så vi har utsett vinnaren. Ja, jag är vinnaren, så nu är tävlingen avslutad. Oh. Nu ska vi åka hem och hämta en... Eller åka hem, vi åker från ett hem till ett annat hem och hämtar en... Mikrofon. Aha. Nu har vi hämtat den där jädra micken och nu är det... Jag tycker det är tävling till vem som kommer till mamma först. Ja. Hejdå! Hejdå! Kör! Skynda Erik! Vänster! Nej! Håll mig grönt! Upp till höger här. Yes, då är vi framme. Han står där. Vilken jävla skithög. Fan! Vad ska vi gå med bilen? Nej, jag tackar vinsten. Var är bilen då? Vart ska jag? Vi såg... återvinningsstationen och sen upp, högre. Rätt över. Jag ska försöka att inte fisa i receptionen. Ja. Men vi måste hitta våra nycklar. Nej, och jag måste... Vad har vi inte P-biljetten? Men hur kan ni tappa bort nycklar och P-biljett? Ni fick ju dem precis! Nej! Jo, det fick... Vi fick ingen P-biljett! Okej, men jag har ändå fått nyckeln till vårt rum. Ja. Och den har ni tappat bort. Du satt på
vet att det är ett jättelitet rum. Välkommen. Nej. Nu tittar in här. Nej men and boom, here's our crib. Jag vet inte vad jag ska säga. Nej men vi säger väl att vi avrundar dagen just nu. Ja. Fuck. Godnatt Sara. Ta din dag. Jag tror alla är så trötta för att vi somnade. Nu är det uppmässa här imorgon. Oh. Nu sitter vi här i bilen. Vi har precis ätit frukost. Och vi ska vara på mässan om 5 minuter. Så vi ska försöka hitta den. UF 2016. Och jädra, kolla vad satt sitta här är. Och är det här? Ska man bygga sin monter helt? Ja, kolla jädra, det är en glasskiva. Kolla hur satt sitt, seriöst, kolla. Och de har med sig bussar med föremål. Ja, men det är de som kommer från Jämtland. Jag vet inte vad det är för nummer. Hallå! Det är vi! Välkomna! Har det gått bra? Fick du någonstans att sova? Ja. Ja, nu har jag anfallat dig också. Hej! Hej! Kul! Vet ni vart ni ska vara? Nej, nej. Vilken lyx vi har. Kom igen. Oj, oj, oj. Har du checkat in? Jag checkade in. Perfekt. Jag såg en människa med släp komma in. Det är klippt. Ska jag gå på det? Nej, det är ingen som vågar. Ja, vi kan. Jag tror inte att matta gör det mycket bättre. Det är ledsen. Den är sned. Det gör du. Neråt. Där. Kör. Kanske lite till. Ingen har ju raka ögon. Nej, men jag tror att det kan vara plankan som vi ser. Ja, plankan är nog väldans ner. Jag behöver spika liksom. Tänk om vi gick runt på sina gamla kameror. Ja. Det är sådana här. Sådana här, den här är ju gammal. Så krutet kort. Ja, sånt. Här, det är 100 kronor. Åh, oh, nej! Åh, oh, nej, det är brant. Vad ser grejerna under bordet? Det är det bästa jag sett. Kolla, det går ett streck här. Vad ser du genom klapparna? Nej, det går inte. Det går inte. Du får ej vistas. Kolla, Fabian backar till och med när du kommer på den här. Du behövs en radio. Fabian! Nej, jag vill inte. Vad är det vi ska göra, Fabian? Ingenting. Jo. Vi ska köra lite pranks här på UF-mässan. Tanken är att du och jag, Elis, vi ska gå och så ska vi be någon att följa med oss till vår monter för en intervju. Gud vad jobbigt, det är ju värsta tjejning. Ja. Vi går dit bort och så tar vi honom. Okej, jag tar honom. Ja, okej. Jag lyssnar på dig. Det är originalfesta. Kan man göra en intervju med dig? Ja. Det är bara så lite frågor om hur det är. Och sen här, precis här. Då ska Elis gå dit. Och jag går dit. Och den här personen bara, jaha. Men då står Fabian här och säger, tja, är det du som ska bli intervjuad? Alltså, jag går med på det här. Han bara, okej, okay, men du skulle bli intervjuad dem va? Ja. Ja. Så då ska jag gå och hämta dem. Och sen går han. Och sen står den här personen kvar här. Och så ser vi hur länge, och så ser vi hur länge personen står här. Sen får Erik gå och säga, you have been pranked, bitch. Nu får du gå dit, stackar. Jag går dit. Nej, Erik. Nej, jag tänker inte gå dit. Nej, vi ska filma lite mer vicklar. Stackar, jag håller på att dö. Vad? Vi måste gå dit nu. Gå dit, Erik. Jag vill inte säga att det är prank. Kom på dit. Nej. Nej. Va? Nej. Vi klunsar! Vi klunsar! Men det här var dealen! Nej, vi ser vad dealen! Var... Nej, nej, hon gick. Gick hon. Tja. Vi befinner oss just nu här bland hundratals huliganer. Jag är typ lite rädd. Vi måste hitta vår team. Ja, var är de? Vad heter det stället är vi? Jämtland! Jämtland. Det är helt kaosigt ju. Det är många människor som skriker. Alltså det är helt hysteriskt här inne i den här salen eller vad man säger. Och vi ska filma härifrån nu. Ner på vinnarna.
känner oss här på UF så tänkte vi att vi skulle ta del av alla fantastiska UF-företag. iProtect. Skyddet du inte kan vara utan. Nu är vi vid Kryp in UF så ja, vi testar. Painaway, en applikation för en smärtfri vardag. Det funkar inte. Nu är det vandalisering, nu är det show-off. Vi ska få hit fler människor. Vad ska du testa göra då? Jag ska testa att stoppa händer på skippen. I love bad bitches, got my fucking program. And yeah, I like a fuck, I got a fucking program. I love bad bitches, got my fucking program. Ja, det gör jag faktiskt. Det här är helt kallt. Det är bara kö hela tiden. Och stress! Nu är vi här, Erik. Och snart ska vi gå in. På gala. Då är det om 6 minuter. 4 timmar ska vara det där, det är helt galet. Ni ska få lära känna varandra nu på ett lite speciellt sätt. Hoppas att det är okej. Okay. Viktor. Maja. Vi ska göra ett experiment tillsammans. Alldeles strax, Maja, så kommer jag be dig att blunda. Och när man gör det, då skärps automatiskt de andra intrycken. Hörsel, känsel, smak, till och med lukter blir starkare. Och det är det här som vi ska undersöka lite grann. Du behåller ögonen öppna hela tiden. Du sluter ögonen. Behåll ögonen slutna hela tiden. Släpp ner axlarna. Verkligen slappna av. Öppna ögonen. I mikrofonen, den här gången, kände du en beröring någonstans på kroppen? Ja, på näsan. Tack så hemskt mycket! Åh, UF är över för denna gång och vi tackar för oss. Och vi undrar om ni vill se... Oj, det är ju fan så rätt! Nej, men... Vad gör jag? Vi undrar om ni vill se... Nu är det grönt! Se fler filmer som liknar denna film! Hejdå! Hejdå! Nu ska jag köra.